Tack så mycket Ulf. Och hej alla där ute i cyberrymden. Tänkte dra igång en liten film här som, för att introducera Lipigon och vad vi jobbar med och vad vi vill uppnå. Lipoprotein, a soluble fat droplet that's vital for transporting energy in our body, but also something that can cause disease when it ends up in the wrong place. Preventing this from happening is what Lipigon is all about. Our research started in the 60s, which gives us a deep understanding of development of treatments for lipid-related diseases. Our vision is to be the leading lipid research company in the world, helping millions of patients. The name of our company is taken from the word lipid, a large group of molecules that includes fat, fatty acids, and cholesterol. We focus on treating diseases caused by a dysregulation of these components in the body. The role cholesterol plays in cardiovascular disease is well known, but many other diseases originate from similar dysregulation. Lipigon aims at treating some of these severe diseases. Primarily, we focus on niche therapeutic areas that represents a significant market opportunity. Yet, most of our projects can expand into larger market segments, thus helping more patients. We are lipid biology experts. We develop efficient and safe treatments for medical needs that are not yet met. We strive to choose the optimal type of treatment for each disease, such as gene therapy, RNA drugs, or small molecule compounds. Frontline therapeutic modalities should be used in frontline medicines. Our experience in lipids spans half a century. Our network and advisors represent some of the most respected scientists. With our track record, research partners, and over 200 publications in peer-reviewed scientific journals, and a number of book chapters, I think we've proved ourselves. We feel it's our deep understanding of lipid-related diseases and our openness to new technology that ensures our innovation and a sustainable project pipeline. A research platform that allows us to speedily reach treatments with a high degree of patient benefit and value for our shareholders. With our legacy of research in lipid-related diseases, worldwide collaboration with leading experts, and an openness to new technologies, we look to the future with anticipation, knowing that we will choose the right targets, the best technologies, and the best possible partners to provide the medicine of tomorrow. Ja, det var faktiskt världspremiären där för Lipigons film, så nu är den ute. Men om man sammanfattar lite grann Lipigons strategi så handlar det om att behandla fettrelaterade sjukdomar. Vi är experter på fettbiologi och vi är inte knutna till någon specifik teknologisk plattform, utan vi jobbar med de typer av läkemedelsteknologier som passar bäst för det som vi vill uppnå. Och det kan man se på våra olika forskningsprogram. Vi jobbar med RNA-läkemedel och vi jobbar med genterapi och även då med små molekyler. Alltså den klassiska typen av läkemedel där man då tar en tablett om dagen. I våra utvecklingsprogram så har vi samarbeten med ledande experter, ledande bolag inom olika områden. Och det är på det sättet som vi då vill bygga vår pipeline och vår projektportfölj. Och det är något som vi ska slå fast, att Lipigon är ett projektportföljsbolag. Pipelinen ser ut så här, och den har säkert många av er sett förut. Vårt huvudprojekt kallar vi för Lipisens och benämns P1. Vi har ett program 2 som riktar in sig på lipodystrofi, som vi har partnerat ut med till Combigene. Och där jobbar vi med genterapi. I projekt 3 så handlar det om dyslipidemi, eller då störda blodfetter. Och här har vi ett samarbete med kinesiska Hitgen som har en väldigt avancerad teknologiplattform som vi jobbar tillsammans med. Projekt 4 är, kan man säga, en spin-out på projekt 1. Det är samma typ av molekyler och samma target eller målprotein som vi jobbar med här. Men vi har då funnit ut att den här målmolekylen också spelar roll i lungvävnadsskada. Och här jobbar vi tillsammans med Nanyangs tekniska universitet för att validera våra molekyler i sjukdomsmodeller. I den här presentationen så kommer jag fokusera framförallt på Lipisens, som då är det längst gångna programmet.
Men innan vi kommer in på det så kan jag berätta lite grann om vår utvecklingsstrategi. Vi väljer alltså att börja med små indikationer, nischindikationer eller särläkemedelsindikationer. Som då ryms här under punkterna 1. Att sikta in sig på en liten indikation gör att vi kan hålla ett premiumpris. För särläkemedelsindikationer så kan det handla om en halv miljon US-dollar per år. Det ger oss en minskad risk och en kortare tid till marknaden. Just därför att våra kliniska prövningar behöver inte bli så himla stora och kostsamma. Och i projekt 1 Lipisen så är det just blodfettsänkning som studeras. Då är det blodfettsänkningen som kommer att ge oss godkännande, marknadsgodkännande. Om man då jämför det med till exempel hjärt-kärlsjukdom, punkt 3 där. Där är det fortfarande blodfetterna som vi vill sänka, men man måste också bevisa att man har effekt på just hjärtinfarkter till exempel, eller strokes. Under punkt 1 och 2, de små indikationerna, det räcker med att visa att vi sänker blodfetterna. Så Lipisens är alltså ett RNA-läkemedel av typ antisens oligonukleotid som förkortas ASO. Den tar sig in i levern där den slår ut tillverkningen av målproteinet ANGPTL4. Och ANGPTL4 är ett väldigt välvaliderat target som har en stark genetisk koppling till sjukdomar som vi vill behandla, det vill säga dyslipidemi, hjärt-kärlsjukdom och även diabetes typ 2. Dessutom så finns det också en koppling mellan ANGPTL4-nivåerna på proteinnivå ute i blodcirkulationen och de olika sjukdomarna som vi vill behandla. Och den här kombinerade korrelationen, både den genetiska och den så kallade proteomkorrelationen, gör att det här är ett väldigt, väldigt starkt target. Och det finns en del vetenskapliga publikationer som visar att man har den här dubbla kopplingen, så har man en mycket, mycket hög chans att lyckas med sin läkemedelsutveckling. Marknaden för blodfettsänkande läkemedel, triglycerider, är väldigt stor. Men vi riktar som sagt oss in oss på de här särläkemedelsindikationerna eller nischerna först. Men även här så har man en betydande försäljningspotential. FCS, som då är särläkemedelsindikation, finns det då räknar vi med en försäljningspotential på 80 miljoner US-dollar, 80 miljoner US-dollar per år i försäljningspotential. Och om man går upp till nästa sjukdom eller indikation som vi jobbar med, den svåra hypertriglyceridemin, som är en liknande sjukdom men som inte har samma bakgrund, det är inte en ärftlig sjukdom på samma sätt, så blir genast då patientpopulationen ett par miljoner istället för några tusen. Och det gör också att intjäningsmöjligheterna blir väldigt, väldigt mycket större. Här har vi en försäljningspotential om vi når en marknadspenetration på 5% på 1,5 miljarder US-dollar per år. Det är alltså blockbusterpotential. Trots att det är en liten indikation. Trots att det är en indikation där vi endast behöver visa sänkning av triglycerider för att få godkännande. Det är alltså inte prevention av hjärt-kärlsjukdom här. Och det är ju förstås då nästa steg som till exempel en Big Pharma partner skulle kunna göra tillsammans med oss. Men för oss som ett litet bolag så är det ju alldeles för stora kliniska studier för just hjärt-kärlsjukdomar. Statusen för Lipisens är att vi har påbörjat och håller på att slutföra tillverkningen av det kliniska prövningsmaterialet. Vi har också påbörjat säkerhetsstudier i djur. Den första rapporten kommer i augusti, sen kommer rapport 2 i november och den sista i januari. Och i samband med det så kan vi då ansöka om kliniska prövningar. Och när vi gör det i kvartal 1 nästa år så kommer vi att kunna påbörja kliniska prövningar i kvartal 2 nästa år. Och här har vi då det som är så speciellt med vårt område, att vi förväntar oss att se effektmått. Normalt i fas 1 studier endast en säkerhetsstudie, safety first där. Men vi har också möjligheten att läsa ut effektmått, det vill säga kan vi se sänkningar av triglycerider. Och tittar vi på konkurrenter och liknande läkemedel så är det högst troligt, väldigt sannolikt att vi kan göra det redan i singeldos. Så det vill säga under 2022.
Jag tänkte visa lite data på LipiSense. De är väldigt starka och är utförda då i en så kallad translationell djurmodell. En djurmodell som liknar den mänskliga sjukdomen. Dels ska visa att LipiSense korrigerar blodfetterna. Dels att LipiSense skyddar mot övervikt. Och dels att LipiSense förbättrar blodsockerupptaget, vilket är väldigt viktigt för typ 2-diabetespatienter. De här tabellerna, graferna visar då att, vi tar den vänstra först, att triglyceriderna reduceras kraftigt när man behandlar djuren med ANGPTL4 ASO och LipiSense. Och här har vi då jämfört med en ANGPTL3 ASO, så de är en liknande molekyl och en tänkbar konkurrent till oss. Det är ingen signifikant skillnad mellan dem, men om något så är vår molekyl något bättre. Och detsamma gäller då vid sänkning av kolesterolet. Så sammanfattningsvis så kan vi säga att vi sänker blodfetterna väldigt kraftigt i en djurmodell som är gold standard och vad till exempel Big Pharma skulle vilja se i ett sånt här program. På liknande sätt så skyddar LipiSense mot viktuppgång hos mössen. De här mössen får en högfettsdiet, men får de samtidigt behandling med LipiSense så stannar de relativt smala. Och slutligen så förbättrar LipiSense blodsockernivåerna. Dels så försvinner blodsockret snabbare om djuren ges en blodsockerbolus eller helt enkelt får socker i magen. Så clearas det snabbare, vilket man kan se i figuren till vänster. Och om man då tittar på blodsocker i fastenivåer så ser ni också då till figuren till höger att LipiSense sänker fastenivåerna. Och vad är bäringen för de här datan då? Ja, huvudsyftet med LipiSense är ju att sänka blodfetterna. Och som jag sa, för godkännande för FCS och svår hypertriglyceridemi så är det allt som krävs. Men dessutom så är ju triglyceriderna en riskfaktor för hjärt-kärlsjukdom. LipiSense skyddar djur mot övervikt. Och även övervikt är en riskfaktor i de här lipidrelaterade sjukdomarna. Och skulle kunna ses som en added benefit till en blodfettsbehandling. Så har man ett läkemedel som dels sänker blodfetterna men dels har positiva effekter på vikten, så är det en klar added benefit och en konkurrensfördel. Och detsamma gäller då för blodsockerupptaget, där typ 2-diabetespatienter är en väldigt vanlig patientgrupp med störda blodfötter. Mer än 50% av alla diabetespatienter har just förhöjda triglycerider. Så sammanfattar man våra experimentella data här så bekräftar de både genomik och proteomstudier gjorda hos människor. Så vad händer med LipiSense här? Ja, dels så har vi val av klinisk CRO, det företaget som ska hjälpa oss med att genomföra de kliniska studierna. Vi har den första säkerhetsstudien i augusti som jag sa. LipiSense kommer att presenteras ute på vetenskapliga konferenser, dels Europeiska lipoproteinklubben och även då på en stor RNA-konferens i USA som heter TIDES. Säkerhetsstudierna kommer den sista i januari 2022 och då släpper vi också ifrån oss den kliniska prövningsansökan. Vi förväntar oss att publicera resultat för de här olika djurmodellerna under kommande och nästkommande år och ser då fram emot första doseringen i människa i andra kvartalet 2022 och då också förhoppningsvis readout på effektdata samma år. Vi har en hel del utåtriktade aktiviteter i bolaget. Under juli så kommer vi att ha intervjuer med delar av styrelse och ledning, så det får ni hålla utkik efter. Vi har ett utbildande content som heter Nyckelpersoner förklarar, där man bland annat kan läsa om hur Gunilla Olivecrona förklarar lipidrelaterade sjukdomar. Och det kommer också komma andra Nyckelpersoner förklarar då. Vi kommer att ha ett event om RNA-läkemedel i slutet på augusti och då kommer vi också presentera igen på ProHearings. Och i slutet på september så kommer vi tillsammans med andra börsbolag i Umeå att ha ett event i Umeå som också kommer att webbsändas. Så det tycker jag att ni ska hålla utkik efter. Vi har släppt första nyhetsbrevet. Det kommer återkommande släppas en gång i kvartalet och där har vi samlat ihop nyheterna från senaste tiden. Så det finns på hemsidan, välkomna in att titta på det.
Och en av nyheterna är då till exempel att Eva Arlander har kommit in i Lipigon som COO. Och det här är ett steg i att bygga upp våran kliniska kompetens. Så att Eva har hoppat rakt in i hetluften här och hjälper oss just nu då med att planera våra kliniska studier. Och till Lipigons styrelse så kom Jessica Martinsson in i slutet på maj. Och även Jessica har direkt bidragit med sin erfarenhet från tidiga utlicenseringar. För det är någonting som vi tänker på såklart. Vi har ju möjligheten att visa data väldigt tidigt här. Data som gör våra projekt väldigt attraktiva. Och det är precis det som Jessica har med sig från Sprint, att just göra tidiga pharma-deals. Och med det tänkte jag avsluta, men en liten sak finns kvar och det är ju det att analysguiden kom ut med sin analys idag. Precis här efter lunch någon gång. Och den finns både på vår hemsida och hos aktiespararna, så gå in och läs den också. Så det är det, så tackar jag för mig. Tack så jättemycket för en bra presentation. Hade lite frågor till dig då, och det är verkligen spännande saker på gång i bolaget med kliniska prövningar och chans till effektmått redan i fas 1 nästa år. Men vilka milstolpar ser ni fram emot i övriga projektportföljen? Ja, till exempel så har vi ju projekt 3 då, där vi samarbetar med Hitgen, och nyligen så har vi då genomfört en screen med dem. Så as we speak så håller Hitgen på att synta alla, tillverka alla läkemedelssubstanser åt oss. Och sen ska vi då testa dem i våra in-house, med våra in-house metoder. För att avgöra om de här substanserna är bra startpunkter för fortsatt läkemedelsutveckling. Så det blir oerhört spännande. I projektet med Hitgen så jobbar vi då med en samma typ av molekyl kan man säga, en som är väldigt starkt validerad både med genetik och i klinik och genom proteomstudier. Så att det är också ett väldigt, väldigt starkt target, och får vi fram en sann aktiverande substans där som vi sen kan vidareutveckla till ett färdigt läkemedel, så är det ju ja, det är väldigt spännande. Så det är en sak som vi väntar på. Projekt 4 så är det valideringen av substansen i sjukdomsmodeller och det som görs då hos Nanyangs universitet i Singapore. Får vi positiva data där, så då fortgår utvecklingen mot ett lungskadeläkemedel. Det här med att ni har projektportfölj med flera projekt är ju rätt ovanligt. Många andra bolag fokuserar ju på utvecklingsprojekt. Varför har ni valt den här strategin? Ja, många andra bolag har ju kanske gjort en enskild upptäckt eller gjort en plattform. Vi har en bas av bred lipidbiologi-expertis, vilket gör att vi rör oss bekvämt i hela det området och kan välja målproteiner eller så kallade targets och para ihop det med då rätt typ av läkemedelsutvecklingsteknologi. Och med vår, ska jag ändå säga, pondus som vi har inom fältet, så har vi ganska lätt att hitta de här samarbetena. Vi har jobbat med Secarna i projekt 1, vi jobbar med Combigene i projekt 2 och vi partnerar upp med Hitgen i projekt 3. Och alla det är ju olika typer av läkemedelsteknologier, och det är just någonting som vi ständigt utvärderar. Vilket target vill vi jobba med och vilka andra bolag vill vi jobba med? Det gör ju också att vi, om något projekt faller för oss, så har vi en pipeline som vi dels kan fylla på, men också dels en pipeline som hela tiden mognar allt eftersom. Läkemedelsutveckling är ju trots allt riskfyllt, och vi vill inte vara en one trick pony med bara ett trick i väskan. Är det inte risk för att ni får ett splittrat fokus genom den här strategin? Nej, jag skulle inte vilja säga det, utan det är nog snarare så att vi väldigt kostnadseffektivt och även tidseffektivt kan driva tidig läkemedelsutveckling med den expertis och med det nätverk som vi har, forskarnätverk som vi har. Så kan vi göra den här första delen av läkemedelsutvecklingen väldigt, som sagt, kostnadseffektivt och snabbt. Så
Även om vi då har projekt som nu pockar på dörren och vill komma in i klinik, så visst, det är vårt huvudfokus och det är där som största delen av våra medel går. Men det tar inte så mycket tid och kraft att hålla de andra projekten igång och även göra framsteg där. Det är först när man når de här lite tyngre utvecklingspunkterna, den prekliniska utvecklingen, säkerhetsprövningar, CMC och kliniska prövningar, det är då det verkligen kostar på, så att säga. Mycket intressant. Ni noterades väl ganska nyligen, va? Och, ja, 1 mars. Och hur har er resa sett ut egentligen med finansiering? Du kanske har nämnt det lite grann nu, men ni har varit onoterat också ett tag, vad jag förstår det som. Mm. Nej, precis. Ja. Nej, vi gjorde ju en resa från med ett tydligt mål att komma till börsen. Så vi har gjort steg av så kallade pre-IPOs innan vi gjorde vår IPO 1 mars. Där vi tog in alla de pengar som vi behövde för att driva bolaget vidare. Så att nu följer vi plan och ser framtiden an. Hur ser ni på framtiden för er verksamhet, förutom det som du har nämnt här? Hur ser konkurrensen ut? Det är i lipidfältet stundvis hård konkurrens. En fördel som vi har är att vårt målprotein ANGPTL4, det är vi ensamma om att jobba med. Och då kan man fråga sig om det proteinet är så bra, varför är ingen annan som jobbar med det? Och det har man gjort, men då har man gjort det på ett sådant sätt att man har påverkat ANGPTL4 i hela kroppen. Och det har gett biverkningar. Vi adresserar det hela genom att skicka in en molekyl som är målsökande på levern. Och som bara slår ut leverns tillverkning av ANGPTL4. Och det har det har visat sig väldigt säkert i de modeller som vi har testat. Och det är även bekräftat av andra akademiska forskare. Så att vi har kringgått den gamla problematiken, så att säga, som fanns kring att slå bort hela ANGPTL4 till exempel med en antikropp. Och det är just de här teknologiframstegen som möjliggör att man kan ta tillbaka gamla bra targets som man inte riktigt fick att funka tidigare, men gör med en något ny approach. Du kanske har nämnt det här lite grann, men strategin med just att notera er, kan du understryka det lite grann? Kan du förklara lite mer, vad var anledningen till att ni noterade bolaget? Ja, vi såg ju notering som den bästa vägen fram för bolaget att just kunna resa det kapital som krävs för fortsatt utveckling. Vad är syftet då? Räknar ni med att bli uppköpta, eller vad är målet? Du kanske nämnt det här. Men... Målet med Lipigon är att bygga ett uthålligt forskningsbaserat bolag som har en stark och livskraftig pipeline. Vi ska fylla på med nya projekt underifrån, dels in-house men även eventuellt förvärva projekt utifrån. Och det kan det vara både i prekliniska och kliniska projekt. Det här får ju komma så allt eftersom, såklart. Det gäller ju att vi kommer framåt med Lipisens först och främst. Så strategin är helt enkelt ett kommande förvärv för att fortsätta med det? Den huvudsakliga strategin är att nya projekt ska komma från den egna organisationen. Men vi håller inte för uteslutet att vi förvärvar andra projekt. Kan man jämföra det med något annat bolag? Du kanske har nämnt det här nu, men jag som är novis i detta, vilket bolag skulle vi kunna jämföra det här med? Ja, det är faktiskt ganska svårt. Det finns ett amerikanskt bolag som heter Esperion som jobbar med lipidrelaterade sjukdomar. Men de jobbar bara med de klassiska typerna av läkemedel med små molekyler. Sen finns det bolag som jobbar med antisens och som är väldigt aktiva i lipidfältet. Men de jobbar ju bara då med antisens och dessutom aktiva inom andra sjukdomsområden. Så teknologiagnostiskt lipidbolag, det vet jag faktiskt inte om det finns något annat. Okej, då är ni väldigt unika då, man då. Men tack så jättemycket för en bra presentation, Stefan. Tack ska du ha, Ulf. Kul att vara här.